Vi ser jetzt hier erste Bilder aus der Innenstadt. Två människor har dödats i en skjutning i staden Halle i östra Tyskland. Det ska också ha kastats in en handgranat på den judiska begravningsplatsen, skriver tyska Bild. Händelsen inträffade mitt under Yom Kippur, en av judendomens viktigaste högtider. Ett ögonvittne berättade för tyska medier hur en gärningsman skjutit med två olika vapen mot dörren och sen öppnade eld mot en ung kvinna som just stigit av spårvagnen. Mannen ska ha varit klädd i skyddskläder och hjälm. Den lokala polisen skrev på Twitter kort efter att händelsen inträffat att en misstänkt gärningsperson hade setts fly från platsen i ett fordon. En person har gripits, men polisen uppmanar boende i staden att hålla sig borta från området. Samtidigt uppger man att skott även ska ha brunnit av cirka 15 kilometer bort i staden Landsberg. Polisen bekräftar att ett samband finns mellan händelserna. Just att det sker utanför en synagoga i samband med en av de största judiska högtiderna är ju ganska intressant. Det finns ju tyvärr både i Europa och USA, i Nordamerika, en ganska utbredd antisemitism som ligger som ett obehagligt brus hela tiden i bakgrunden i samhällstillvaron och som många människor inte tänker på så ofta, men som tyvärr judiska församlingar måste ta hänsyn till.